Hej! Idag hämtade jag ut ett paket på posten och det är någonting som jag beställde ganska spontant. Jag kollade mejlen på min lunchrast i fredags och fick så här reklammejl om att det var lite fotoprylar till nedsatta priser. Jättedumt att få sådana mejl. Några timmar senare så klickade jag hem en beställning och idag måndag så hämtade jag ut ett paket. Och det här är det paketet som jag tänkte öppna i den här videon. I vanlig ordning så är det en massa bubbelplast, en följesedel och faktura. Och mer än bubbelplast. Choklad. Ännu mer än bubbelplast. Jag har beställt hem ett till minneskort till min kompakta systemkamera. För det är inte samma typ av minneskort i den kameran som till mina andra kameror. Så ett till sånt. Två stycken 32 GB minneskort som är ganska snabba, som är till mina stora kameror. Lite mer dubbelplast. Mer dubbelplast. Ett Gorillapod som jag har beställt för att jag tänkte använda det i min kompakta systemkamera. När jag är ute i naturen och fotar så kan jag ställa upp den kompakta systemkameran någonstans mycket enklare med det här och filma samtidigt. Sen kommer jag till det roligaste, det som är lite boven i den här beställningen som gjorde att jag klickade hem det här paketet. Och det som är det mest spontana, för de här minneskorten och Gorillapodden hade jag ändå tänkt att det skulle vara bra att ha. Men det passar jag bara på nu när jag ändå skulle beställa det här. Väldigt spontant. Nämligen ett nytt kamerahus. En Pentax K1. Och det här är ett kamerahus som är snäppet bättre än det kamerahuset som jag filmar med just nu. Så jag kommer byta ut min huvudkamera, den jag filmar med just nu, till det här. Så det här kommer bli min nya huvudkamera. Och den jag filmar med, som har varit min huvudkamera fram tills nu, kommer bli min backupkamera. Vilket gör att jag borde sälja den som jag haft som backupkamera fram tills nu. Men det får bli lite senare. Massa manualer och så. Det här är så roligt för att när jag köpte den här kameran som jag filmar med så hade den här K1:an precis kommit ut på marknaden. Men då var jag i sånt läge att jag kände att nej, jag behöver en ny kamera men jag behöver inte det allra senaste. Men när det här kamerahuset var så mycket nedsatt som det var så kunde jag inte låta bli. Och det känns så bra. Knapparna sitter lite annorlunda, men man vänjer sig nog ganska fort. Och jag tror att den... Det finns ganska stora likheter med hur knapparna sitter också. Så himla nice! Och den här har ju också så här vinklingsbar skärm. Och jag vill bara starta den här nu. Och nu bara längtar jag efter att få prova den här liksom på riktigt. Batteriladdaren. Jag undrar hur många sådana batteriladdare jag har. För det som är så himla bra med den här kameran och mina... Vad blir det?
4 senaste systemkameror har haft samma typ av batteri. Så att det är jättesmidigt, för att varje gång jag har beställt ett nytt kamerahus, vilket kanske är lite för ofta, så har jag fått ett extra batteri. Och sen har jag köpt något extra batteri innan också. Så jag har ganska mycket batterier och jag har definitivt ganska många laddare. Det tycker jag är asbra. Rem till kameran. Och sen batteriet. Vi får se om det här är laddat. Annars har jag ju andra kamerabatterier som är likadana, som funkar till kameran. Det är så bra att kamerorna kan ha samma batteri, för det underlättar enormt när man till exempel har med sig båda kamerahusen när man får ta bröllop. Och jag tycker att det är jätteskönt. Jag måste kunna ha flera batterier och det är smidigt att har jag 2 kamerahus så är det smidigt att det är samma batteri till bägge kamerahusen. Yes, det var lite batteri i den här. Och det första jag gör när jag får ett nytt kamerahus är att kolla inställningarna. Jag vill ha kameran på manuellt så jag kan ställa in bländare, slutare och ISO själv. Jag ställer in så att jag kan välja fokuspunkt var någonstans i bilden som kameran ställer in fokus. För jag fotar med autofokus, men jag väljer var kameran ska fokusera. Det kan jag prata om mer i en annan video. Jag ställer också in kameran på att fota i RAW-format istället för i JPEG-format som den brukar automatiskt ställa in sig på. Jag kan prata mer om RAW-format och JPEG-format i en annan video. Den här videon blir så lång om jag ska ta allt det där. Jag tror att det här blir riktigt, riktigt bra och jag ser så mycket fram emot att få testa och leka med den här kameran. Och det blir nog i helgen som jag måste ut och fota. Och då kanske jag tar med en kamera och filmar också. För då kanske jag kan testa Gorillapodden också. Så jag kan ställa upp min kompakta systemkamera och filma samtidigt som jag fotar. Hur som helst så tänkte jag avsluta den här videon och städa upp i köket. För just nu ligger det bubbelplast över halva golvet. Undrar vad det beror på. I en video längre fram kommer jag säkert recensera den här. Och ni kommer definitivt se mig fota med den här. Och om ni gillar den här videon, tummar upp den. Kommentera här nere om det är något du undrar över eller bara vill skriva. Prenumerera om du inte redan gör det, så får du ha det så bra. Vi ses. Hej då!